Hej på er och välkommen till en ny video av Spel med Leksakskanalen. Det är dags för ett nytt experiment med blandaren. Min stavmixare. Och vad ska vi testa idag? Det är squashy-mishbollen. Yes. Den här ska vi försöka att mixa. Ta sönder. Gör inte det hemma snälla. Det här är ett extremt experiment idag. Först behöver vi befria bollen ur nätet. Och sen in i blandmixaren här. Jag befriar alltså bollen först. Och sen börjar vi direkt. Så, nu har jag befria bollen. Hur den ser ut på insidan vet vi redan. Vi har gjort flera andra videos redan. Ja, så jag hoppas att det hela funkar nu. Det blir lite svårt att få in den här, ser jag. Alldeles för stor. Får se om det funkar överhuvudtaget. Passar inte alls in här alltså. Kanske. Jag hoppas att mixaren är tillräckligt stark. 3, 2, 1 och japp. Någonting händer här i alla fall. Någonstans har vi skruvat upp den. Det funkar! Vår squishy mashball! Och så fortsätter vi. Yes. Det här var ju intressant. Alltså bollen har öppnats på något ställe. Här. Och allt slime har verkligen kommit ut ur bollen. Riktigt coolt slime faktiskt. Alltså, vi vet. Även här ser vi nu vad som finns in i en squishy meshboll. Vi ska köra lite vidare. Trots att det är extremt. Gör inte det hemma som sagt. Så, jag tror att det här räcker nu. Slime avrör. Vi behöver göra in mixaren sen. Så här ser våran squishy meshboll ut nu. Ja, inte verkligen en squishy meshboll längre. Väldigt intressant. Här är i alla fall slimet. Det kan vi såklart återanvända. Känns lite konstigt. Jag vet inte, det känns väldigt konstigt i alla fall slämmen. Vad tyckte ni om mitt experiment här? Gör inte det hemma som sagt. Vi gjorde det här för att visa för er hur det ser ut. Hoppas vi ses nästa gång igen. Ge oss gärna en tumme upp om ni gillade videon. Prenumerera på vår kanal. Och ha det så bra!